vindar och... Är det det? Bero på vindar? Yes. Nu ringer han och måste råta komma hit. Sant. Vad gör han? Men han är inte hemma nu. Han bor i Hudinge. Men han tar första bästa tåg hit. Går det i, finns det ingen? Oskar och jag måste gå hem och Johan får med på törren. Jag kan hämta honom vid tåget. Ja. Nu är det Niklas. Elin, mamma ser åt henne att hon inte får åka dit. Va? Va? Han måste komma hit istället. Det är det man ska göra. Tre pilar. Tre. Drei. Elin, nu är du filmad. Ja, så det kan jag inte vara. Det håller inte. Det är omöjligt. Det här gjorde jag för dig. Och för mig. Det är den här. Det är inte hallå, han sticker. Han filmar inte, han tar kort. Han sticker, men kolla, jag kommer missa nu. Nej då, det är 2 poäng. Det är en komma poäng. Kolla. 1 poäng. 3 poäng. Bubbles. I'm forever blowing bubbles. Pretty bubbles in the air. Var det där? Var det där du eller? Nej, det lät som någon fisk. Var det Jonas? Åh, oh, jag kommer inte döda dig. Vilken fisk. Ja, räcker inte med bubblor? Nej, det var ingen fisk. Jag tog upp på mig en rumpa. Alla vet att det är Scania grejer som har snott för det. Typ ännu mer. Sissi var hela källan full med sådana här priser som du ska med dela ut, Oskar. Ja. Typ. Hur är det? 2,1. Nej! Snart kommer någon få en stövel i huvudet. Nej, Urban! Alltså, jag hör ju! Många sparkar i rumpan har du fått. Kolla! Är det... 3 meter. Räknar man tåspetsen eller räknar man... Där! Där, ja! 3,2! Oh, vad dåligt det blir. Jag tänkte på hans axel. Eller 3,4. Nej, det var det. Jag trodde hon skulle skrika. Som man brukar göra när man blir rädd. Vart hämtade du den där? Och Jonas. Den har ju legat under våran trapp i 12 år. Men har du stått och övat hela dagen eller? Ja, 9. Det går ju inte att få mer än... 8. Ja, det går inte att få mer än 8. Det här är ju 8, men det finns inget mer. 8 är max. Nej, det är bra. Det är 5. Vad är det du skulle göra? Ja. Jag blev jätterädd. Oskar, hur körde du? Så. Kan du gå tillbaka och kolla på filmen när han körde? Men testa bra. Båda bara. Det var ett försök. Övertramp! Jobbigt, va? Det är en 6,3. Mm. En kvar. Bing! Jag sätter 0 på det också. Va?
Vad gör ni på mig? Hur är sökningen på det? Du trycker in. Hoppar den ut av sig själv eller? Ja, nu har du laddat. Är det förkylningen som du kastar? Ja, eller nej, jag la min påse. Det här kommer jag aldrig sitta. Ser du? Vart kollar man då? Ja. Vart kollar man i det gröna? Ja. Hur fan, vart har jag den då? Aj! Den gula rumpan. Ja. Jag tror att de inte, så var man inte snälla mot dem. Det satt vid tian. Nej! Kolla, jag ljuger! Det är så jävla taskig! Den sitter på tian. Ska jag kika för att titta 5 meter? Alltså, det blir alltså, vi kommer diskutera den där, tror jag. Den kommer vi skicka vidare till tävlingsnämnden. Ja, den är på tian! Men vad säger han, Oskar? Det var ingen skott. Tror han. Ja, det var jobbigt att stå så här. Du kan inte hålla så här. Tänk om det var en älgstudsare, skulle du ju... Bryta hakan. Ja, eller bröstkorg. Ser du? Var sitter jag till eller? Ja, vänta. I mys? Ja, du ser. Ja, jag tror det. Ja, det är nog mys. Är det? Det var fluga där. Den sitter där uppe. Jaha. Men hallå, vi åker inte riktigt. Jaha. Jaså. Jaså. Vad dåligt. Jaha, skit. Han är jättebra prisen. Alltså han kom hem i vår ena ända. Det skulle inte vara någon får en svetsig pris. Han kom hem till Johan. Jag vill ta en palmare då. Vänta lite. Ja, jag får ju andra plats priset också. 3 par ankelstrumpor från Kina. Tack så mycket. Ja, tack. Får vi igenom kram? Tackar. Ja, oh, 3 par ankelstrumpor. Men det var inte så dumt. På första plats. Vad står det för då? Jonas Gold. Han får inget pris. Nej, men du har ju bort ett pris till, Jonas. Mamma, du kan få det. Var ligger du den där nu då? Yes! Tack så mycket. Inte tillräckligt. Det kommer komma mer saker i ryggsäcken. Vad kan du göra? Man får visa på det. Jaha, okej. Okay. Den är för smål. För smål. Så. Så. Den här ska du ha varje gång du går till McDonalds innan. Står det skålen på ryggen? Nej, det står HSB. Den här är suveränt bra. Så som där har vi ingen. Den här är jättebra. Den kan man lägga... Kondomer, dagen efter piller. Det är skit. Dagen efter piller också. Så ska vi se vad som är. BH. Yes! Dittina. Plånbok. Nyckelband. Vattenflaska. Reflekt. Men titta! Kortlek. Nej men, vad är detta? Ficklampa. Och andra halvan på Marbo. Den här är ju Oskars mag. Vad ska vi ställa? Vilken halv är det? En halv med Marbo. Vilken fröjd. Det är så nära.